När jag var 8 så hörde jag Metallica första gången. Det var då som mitt intresse liksom tog en helt ny fart. Om man vill hålla på med det som jag håller på med så är det extremt viktigt att man studerar, att man försöker lära sig så mycket möjligt om musik och verkligen försöka förstå essensen i det du håller på med. Om man vill försöka skriva någon klassisk stycke så försöka studera teori och klassisk musik. Lära sig improvisera och bara vara helt öppen mot allt och försöka ta in så mycket som möjligt. Våga jobba med olika folk som kommer från olika bakgrunder, som kommer från olika kulturer och olika stilar av musik. Jag tror det är bra att man också vågar lita på sig själv och att man inte tvivlar så mycket på det man håller på med. Även fast det kanske inte är det bästa man har gjort, men man tar den här idén och gör klart den.